Videoreportage 2. Videolog från Circus Borderline. Borderline Circus. Grönland. Nuuk. Klockan är nu Hello. 11:30 dansk tid. Det hela började med att vi satt oss på lite olika bodegas och hörde oss för om vi kunde finna ett ställe att bo. Och vi hade vår emergency lösning att bo på Mulletut. Tullemutt. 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 Bartendernes hus, var alla bartenderna bor. Ja, från Tullemutt. Och sen så tog vi en promenad förbi hamnen här nere och såg en val och ett isberg. Och sen fann vi Mälkebörden. Nej, först bankade vi på hos prästen. Ja. För att höra om vi kunde sova hos honom. Prästen var inte hemma. Det vi gjorde allra först var att få skjuts ifrån flygplatsen. Oh ja, det har vi av oss. Några hyggliga som körde oss direkt in till Röda Korsets barnhem. Där de inte alls var så trevliga. Där vi ska göra en liten show imorgon. Nej, det ska vi inte. Det är på en annan plats. Det barnhem vi har varit på har de varit mycket överraskade över att vi är kommit fram. Vi har dock fått två ställen att spela. Mälkebøtten och Mäklarjut. Men nu ska vi få sova hos Ayana, som jobbar på det här här nere där Mälkebøtten. Mälkebøtten. Ungdoms- och barnegård. Hon passar sin lägenhet, hennes mormors lägenhet. Hon ville inte att vi skulle sova utomhus. Nej, det syns hon var synd för oss. Vi har en enkel säng och en dålig sofa. Och vi är superglada. Vi är så himla glada. Så nu ska vi gå till Bruksen och köpa en blomma. Och vi ska uppträda två gånger imorgon. Allt är en fest. Borderline Circus. Borderline Circus. Signing out. Yay, Nuuk.